Det ska handla om en svensk medborgare som sitter fängslad i Iran. Ett fall som fått relativt lite uppmärksamhet. Läkaren Ahmadreza Djalali greps för 3 år sedan. Han anklagas för spioneri och mord och har dömts till döden. Människorättsorganisationen Amnesty International har samlat in över 200 000 namnunderskrifter och kräver att Ahmadreza Djalali ska friges. Men just nu så ser situationen mörk ut. Hallå, hallå. Det ringer hemma hos Vida Djalali som bor utanför Stockholm med sina 2 barn. Det är hennes man och barnens pappa, Ahmadreza, som ringer från fängelset. Den enda kontakt hon och barnen haft med honom de senaste 3 åren är via telefonen. Ahmadreza, som är läkare i katastrofmedicin, greps för 3 år sedan när han var på en föreläsningsturné i hemlandet Iran. Iran anklagar Ahmadreza, som blev svensk medborgare för 2 år sedan, för att vara spion för Israels räkning och för att ha deltagit i mord på 2 iranska vetenskapsmän. En fullständigt befängd anklagelse, säger Ahmadreza, när vi får chans att prata med honom på den dåliga och avlyssnade telefonlinjen inifrån fängelset. So I can talk to him. Yes, yeah, you can talk with him. Hello, this is from Swedish television. They don't have any document to approve because in the court and also by now during 3 years nobody showed one paper or one document. Iran publicerade för en tid sedan en så kallad bekännelsefilm där Ahmadreza ska ha erkänt sina brott. در کنار یک سری افراد اونجا حضور داشتم که برای مهندس فخری. این تصویر احمدرضا جلالی است. Man är duktig på att göra det här i propagandasyfte. Och det är ju väldigt ofta så att det är framtvingat, och det han själv också säger att det är. Och det kan man göra via olika typer av, det kan vara tortyr eller misshandel eller olika hot mot familjen eller närstående. Också efter långtidsisolering där personer då bara gör som de blir tillsagda helt enkelt. برای پوشش علمی و درز دادن اطلاعات حساس کشور نکته قابل تأمل. Ahmadreza är nu mycket sjuk. Han har rasat i vikt och lider av någon form av allvarlig blodsjukdom, men tillåts inte lämna fängelset för att få vård. Ja, det är appointed time 3 weeks ago, but when I was already here in the morning to go, they canceled and they didn't allow me to go. And I am not good because I feel very weakness. Hans hälsotillstånd har försämrats drastiskt. Han har gått ner jättemycket i vikt. Han väger 51 kilo nu. Och det finns ju en oro för att han ska dö av den här sjukdomen då, som man inte riktigt får konstaterat vad det är och inte heller får behandling för. Amnesty har samlat in över 200 000 namnunderskrifter och lämnat in dessa till iranska myndigheter. Och över 100 Nobelpristagare har engagerat sig och skrivit under egna protestlistor. Svenska utrikesdepartementet säger att man följer fallet och agerar på konsulär nivå. Men Ahmadrezas fru Vida hoppas på mer än UDs tysta diplomati, som tycks vara så tyst att inte ens hon får veta om Sverige verkligen gör någonting för att hjälpa hennes dödsdömde man. I'm thinking what happened for this nightmare, and we got a general answer from Foreign Minister office that they told me every time we follow this case, but we don't have more support from Swedish government, and because they have good relationship with Iran. Säger nu välkommen till Elisabeth Racklev, som är ordförande för akademiernas kommitté för mänskliga rättigheter, som arbetar med det här fallet. Hur skulle du beskriva forskarvärldens engagemang i det här fallet? Ja, det är väldigt stort. Vi har akademierna som en bas för hela det här arbetet, och då är det akademier i ett stort nätverk. Den kommittén som jag har då, den startade 1995. Och nu så möts vi då och arbetar med samma fall. Så
många, många akademiker från hela världen faktiskt. Och för Jalali har det varit särskilt aktivt i alla de länder där han har arbetat, som har träffat honom. Hur ser ni på situationen just nu då? Ja, den är jättesvår, så att jag är väldigt glad att ni tar upp det här. För det verkligen behövs nu. Han måste få komma hem, han måste få vård med en gång. Och det finns ju vård också i Teheran, så han måste ju få komma dit. Ni har ju agerat på flera sätt, bland annat har ni skrivit till Irans ambassad, ni har kontakt med FN. Jag vet också att ni har kontaktat UD. Du gick på Stefan Löfven på Nobelfesten till exempel. Ja. Vilka svar har ni fått från regeringen, från utrikesdepartementet? Att vi arbetar med det. Men att det har hög prioritet. Men vi vet ju inte vad de gör. Om man tänker då för 3 år sedan han blev arresterad och försvann för en bra tid. Då var ju också Sverige, han var ju på statsbesök nere i Teheran. Och vi vet inte om någonting togs upp. Så att jag tror att man kan arbeta tyst, försiktigt, men ha lite mera samarbete med de som faktiskt arbetar, så att vi kunde liksom dra lasset tillsammans. Det tror jag skulle vara en bra metod. Ja, utrikesminister Margot Wallström, hon vill inte kommentera det här fallet. Men vi fick idag en intervju med UDs presschef och vi ska lyssna på vad han säger. Vi kräver att dödsstraffet inte ska verkställas och att man ska omvandla det till ett fängelsestraff. Det är det ena. Däremot är det ju så att man ser det från Irans sida som en... Man accepterar inte det svenska medborgarskapet, vilket gör att när vi i vår vilja har sagt att vi vill ha vad vi kallar för konsulär tillträde, vi får träffa honom, bland annat för och med tanke på hälsoläget, då har vi inte fått tillstånd. Vi kommer fortsätta begära tillstånd för att få besöka honom. Vi kommer fortsätta att säga att vi tycker att han ska ha den läkarvård som krävs nu. Det är ett problem för Sverige att ta upp det här fallet med tanke på de affärsrelationer som vi har med Iran? Nej, jag tycker med tanke på att vi har tagit upp det på högsta nivå så tycker jag inte att det är, utan vi har lyft det här med iranska företrädare på högsta nivå just med tanke på att vi vill att han ska få vård. Och att vi vill att man ska, och vi kräver att man ska omvandla dödsstraffet till fängelsestraff. Så det har vi framfört på olika nivåer och på högsta nivå. Och vad tänker du när du hör det här? Ja, han var ju i sjukhus som var utanför fängelset i november förra året. Och då hade det varit möjligt för någon från ambassaden i Teheran att faktiskt gå till det sjukhuset och besöka honom. Då var han ju utanför fängelset. Så att, men det skedde inte? Nej, alltså, så vitt vi vet så har de inte träffat, har inte haft någon konsulär kontakt som han säger nu. Och också det här att säga att man arbetar mot dödsstraff. Ja, det är klart att Sverige är mot dödsstraff, som hela EU är mot dödsstraff. Men här är ju en människa nu som faktiskt kanske dör bara utav att han inte får behandling. Det är ju också ett sätt att ge ett dödsstraff. Så du känner dig inte så lugnad av det här beskedet? Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag inte. För att han är absolut inte frisk. Och tänka sig då situationen som hans fru och 2 barn i Stockholm har, det är helt förfärligt. Och det är ju väldigt bra nu att vi får så mycket respons från hela världen. Han har varit fall utav många olika stora samlingar utav forskare och vetenskapsmän. Och vi har haft möten på KI och... Ja. Väldigt mycket som faktiskt sker, och likaså att det är Nobelpristagare. Det är för att det är många Nobelpristagare som arbetar för mänskliga rättigheter. Och de är oroade av den här utvecklingen. Tack så mycket för att du kom till oss ikväll. Och vi har nu med oss vår Mellanösternkorrespondent Stina Blomgren. Vad är det som gör att Iran agerar så här i fallet Jalali? Väldigt mycket tyder på att gripandena av iranier som har dubbla medborgarskap eller som har uppehållstillstånd i utlandet har ökat de senaste åren. Amnesty menar att de här gripandena har ökat efter att Iran skrev under det internationella kärnenergiavtalet år 2015. Ett avtal som jag hade till mål att öppna upp Iran mot omvärlden då delvis. Och vissa bedömare menar att det här beror på att element inom säkerhetstjänsten som är kritiska till att Iran öppnas upp
helt enkelt agerar så här för att skrämma utländska institutioner och skrämma utländska företag. Finns det någonting som tyder på att Iran kan komma att påverkas av de internationella påtryckningarna som vi hörde om? Iran är ett land som inte erkänner dubbla medborgarskap. Man betecknade faktiskt det som en fientlig handling när Sverige gav Jalali svenskt medborgarskap här för ett år sedan. Och myndigheterna hävdar ju också att det finns bevisning för att han har spionerat, även om människorättsorganisationer underkänner den här rättsprocessen mot honom. Men det finns tidigare exempel på personer som har suttit fängslade på liknande grunder med liknande anklagelser mot sig och som har släppts. Men det är såklart väldigt svårt att säga just i det här fallet. Tack så mycket för att du var med oss, Stina. Vi ska gå vidare, Lotta. Ja, det är mindre än 3 månader.